Alright boys and girls, välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video om man gjort typ channel då, känns det väldigt gott, väldigt nice. Idag är jag med Melulla igen, vem annars? Vi tänkte så här. Ni gillar ju Omegle-videosarna. Och jag var ju utklädd till tjej i min senaste video. Och vi har kommit på idén att både Lulle och jag kommer vara utklädd till tjej i nästa Omegle-video. Om den här videon får 2000 likes. För när vi når 2000 likes så kommer både jag och Lulle... Jag vill ha 3000 likes. 3000 likes kommer både jag och Lulle vara Gary i nästa Omegle-video. Nu kör vi! Ronny! Vad fan, jävla skit! Hej, hej! Hej, hej! Hej, Falken! Hej, Braille! Vi vet inte vad Falken är! Vad händer? Jag kollar som i helvete på din kanal. Gör det, fortsätt med det. Kungen. Hej morsan, får jag vinka till mamma? Hej mamma. Hej. Oh, jag sa att du är min största förebild. Titta vad jag spelar. I Fortnite. Alla som ser den här videon, glöm inte like och subscribe och prenumerera. Kan inte du be din mamma säga det? Det hade varit så jävla bra. Det går inte så bra så här. Okej. Nej, okej, ingen fara. Jag kan. Låt oss testa. Hej, tjena. Fan, tänk om man hade dragit där. Glöm inte att subscriba, du vet, jag hade haft det i alla videor. Hej, kan ni säga hej Simon? Tjena Simon, spelar du in? Eller, nej. Men det är Falken! Hallå, vet ni vad det här är? Hallå Falken! Vad har du i bakgrunden? Tja. Hej. Hej, jag har en fråga. Okej. Okay. Jag har så här geografiprov. Mm. Det här med Asien. Asien, det tillhör väl Tyskland? Nej. Gör inte? Nej. Vad tillhör Tyskland? Ingenting. Jo, men vad är det Afrika? Är det... Nej. Alltså, jag är geografinörd. Jag fattar inte varför. Nej, men alltså, vart ligger Tyskland? Alltså, vilken stad är det? Tyskland ligger i Europa. Och Asien är en helt annan världsdel. Okej, så det är en annan stadsdel då, eller? Nej, alltså ni fuckar med mig. Va? Nej, alltså jag är seriös. Jag... Nej, jag är seriös. Du kan inte vara seriös. Fast, jag har papper, nu är det geografi. Nu förnedrar ju oss eftersom att vi försöker lära oss här. Och sen så... Vad sa du? Asien ligger i... Nej, förlåt. Europa Asien. Ligger i Asien. Nej. Nej. Asien ligger i Tyskland. Okej. Okay. Wingardium Leviosa. Va? Du är youtuber. Det här är en ledtråd. Falcon. Ja, är det mukbang på G eller? Ni smakar kycklingen och riset och kurumumman så att säga. Sluta. Är det bra? Har du sett ett spöke? Youtuber! No! Jo! Glöm! Falken! Falkon! Ja, om det här är riktig video så är det här för er. Green screen. Jesus back! Oj, jag skriver om oss på riktigt. Åh, Falken, jäbba ett! Fy fan, hon var du göra här nu. Oj, ja. Här har vi en riktigt skev fetisch. Ska er nyss spelat in för Outsiders eller? Nej. Hallå. Hallå. Hej. Hej, vad är ni då? Nej, ingenting. Kalla. Väldigt fint alltså, men jag ska ha glasögon och sova. Det är bra gung här alltså. Nej, vi måste vara i takt alltså, vänta. Okej. Okay. Ett, två, tre. Varför inte sagt någon av? Ja, men det är bra. Bra gung. Vad gungar du till? Jag vet inte. Såhär, musik är bara alltså, så här i huvudet. Alltså, du vet. Vad är det för musik? Jag vet inte. Jo, men säg någon då. Jag vet inte. Jo, men säg någon. Säg någon då. Nu då. Blip, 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 Hallå! Vänta! Är du inte bara dagrig? Ah, wala!
mamma där i. Din mamma. Jag har en. Hur går det med BMW? Parken, hur går det med BMW? Ja, den stunkar M2an. Vad sa du? Den sunkar M2an, hur går det? Sunkar M2an? Ja, nu börjar sträckta. Den tjackad bilen än. Nej, men det går bra. Fan, jag har inte ens tjackat bilen än. Det börjar redan. Den är dålig jämfört med talen. Hej! Tjena! Tjo! Hur är läget? Hur mår ni? Va? Hur mår ni? Nej, jag är 19. Hur mår ni? Ja, jag bor i Stockholm. Nej, alltså jag köpte ingen hund igår. Hej, fy fan! Tjena! Hej, jag är ju Falken! Jag är ju... Vad fuck, vad pinsamt. Ja, tja, min namn är Roman och... Nej, vänta, spelar ni in en video? Nej. Jo, det gör de, fuck. Okej, Samuel, ska vi ta över den här videon? Nej, han är kung. Okej, vänta, vi har... Han är kung. Samuel, okej, visa. Okej, vi ska bara... Snälla, skippa inte, vi bara se om det är sant. Ja. Eller jag vill bara se om det är sant. Jag vet fan vilket ni är. Du promenerar, okej, okay, ja. Vad? Okay. Nej, inget, det är bra, det är bra. Han är kung! Igen. Vi ser. Se. Men, vad gör han för videos? Och det är han. Och Miguel. Är det ni, eller? Vänta, visa dem. Ja, men de gör ju en video nu. Nej, det är inte vi. Han fan, 125 000. Ja, men jag spelar följare för då. Är de bra? Är de bra ljus? Vad leker han ball för? Jag vet inte. Falken. Min fucking bram. Fucking bram. Alltså ni två ser ut som att ni har sett ett spöke. Alltså vad är problemet? Va? Vad? Han frågar Freud på vad gör ni? Vad ska man säga? Va? Va? Hej då. Är det för fan Falken? Va? Är det så? Jag försöker bara hitta en pojkvän. Hitta en pojkvän på Megan? Ja, typ 060. Nya Tinder. Du skulle behöva en flicka. En flicka? Ja. Fan, så mycket han knullar runt, alltså. Det kan inte vara bra. Oj, han shit. Han behöver en stabil. Det låter farligt. Ja. Ja. 130 000. Jag skojar bara. Är ni bögar? Alltså, ni behöver inte trilla upp ut. Jag bara undrar. Ja, vi bögar. Okej. Okay. Ja. Nu blev det många i rum, alltså. Ja, han är lite hög. Han är helt väck. Okej. Okay. Illen Göran, han kunde supa han alltså. Ja, men snälla, det räcker nu fan. Göran! Oj, det där är bowlingkungen. Det är bröver dig där. Bowlingkungen? Spelar inte du bowling? Åh, jävlar vad sjukt. Jo. Gör det, eller hur? Jo, ja. Du spelar, var inte du med i landslaget? Jo. Nej? Jo, är ungdomar, ja, du känner Krille här, eller hur? Ja. Ja, jag med. Seriöst, Krille, Rautela. Ja, exakt. Och sen David där bröver dig, han känner det, vet du, Albin. Ja. Gassing. Alltså, de kan ju... Han är i Thailand nu. Nej, men det är min polare, Albin. Fan, du känner och ju alla. Ja. Du borde ju bli promoter på... Jo, vänta. Kommer du ihåg när du var hemma hos Albin? Ja, det var du som sa att vi skulle dra till Donken. Ja, det var jag som sa att ni skulle komma till Västerås. Den här världen är jävla sjukt, vad? Hej, Falken. Ja. Här har du gadden. Nej. Det var ju du från en Omegle-video du sa, ska jag göra den här? Men får se på gadden då. Blev det den någon av dem, eller? Det här är så sjukt. Fast det blev en annan variant. Ja, ja, men jävla, den var ju snygg. Han har autism. Jag vill ha kaffe! Hallå, grabbar. Snabb fråga alltså. Alltså ni ser ut som att ni är uppe. Alltså hade ni velat ha haft en trekan? Nej, jag har brud alltså.
Nu blev det TikTok, vet du. Harry. Vi är ju med på TikTok nu. Det var en äkta supermössa. Det är en kille i min klass som har fake supermössa. Och han tror så här att den är äkta. Och så ljuger man en dag. Och så han säger så här att det är en äkta supermössa. Fast det är en fake. Okay. Ja, men jag antecknar det. Ah. Det är bra. Ja. Ja. Men då skriver jag här. Vad hette killen? Han heter Dag. Dag? Dag Hammar. Dag Heier. Min... Ah. Dag Heier. Vad sa du? Han heter Dag. Dag. Okej, okay, Dag... Ett. Använder fake supermössa. Ja, och han säger att den är äkta och det tycker inte jag är kul. Ja, men jättebra hörni. Tack, då får jag tacka mycket. Jag skickar det på posten, vet jag. Ja. Det är faktura på 1-5. Alright boys and girls, tack så jättemycket för att ni kollade på dagens video. Alltså jag vet inte, idag var det ganska torrt på Miguel. Men vill ni ha mer om Miguel, som sagt, får vi 3000 likes så kommer jag och Lulle vara utklädda som tjejer och försöka haffa lite boys. Catfisha lite. Men, det var allt för oss, ni får det så jävla bra. Ha det gott, tjo! Jöööö!